Västerås kom på sista stationen och väntar på att Mia Åkerlund, håller på att säga, Mia Häsket ska hämta upp mig. Så ska vi träna idag på CrossFit Walleye. Vad ska vi köra? Vi ska köra ganska lite intervallform av, jag tror det var 5 set. Så ska vi göra 200 meter run. Så det ska bli kul att testa för att springa lite igen i en workout. 15 GD sit-ups, 4 devil's press på 27,5. Så jävligt tungt. 5 set som vila, så var det någon nytt med 200 meter skijörg, 10 burpee box jump over och 2 legless. Så det är bra. Vi valde någonting som vi tror vi kan sparra varandra med ganska bra. Så det ska bli kul. Ska bara se om hur länge jag får stå och vänta. Det är så fint väder, så det är nödvändigt att jag har solglasögon på mig. Ja, så vi får se hur det känns. Min rygg är gnällig sen i lördags. Men jag tror också det är... det kan vara PMS. Jag kan få så jävla ont utav det. Så det är väldigt svårt att veta för mig. Men så jag fick ta smärtstillande i morse, som jag brukar ta. Ganska mycket mellan ägglossning och mensen. Men jag får pusha det så mycket det går, helt enkelt. Som sagt, ja, man kan bara gå på känsla. Och så får vi se. Håller den eller så håller den inte. Yes, nu är du med. Yes. Den enda som röstade på att jag inte skulle ha en vlogg. Jag är ärlig i alla fall. Ja, du är jävligt ärlig. Jag trodde du hade klickat fel. Och sen bara, nej, men jag tycker inte om vloggar. Jag är ointresserad. Ja. Du kollar aldrig, du kollar aldrig för vloggar? Nej. Nu får du kolla på inget, min. Inget liksom, jag vill kolla på din. Ja, tack. Jag ska kolla på ett avsnitt. Ja. Jag ger dig en chans. En chans. Ja, det kanske bara blir ett avsnitt, vi får se. Men. Ja, ska du vara med i min vlogg här nu också, du med? Nej, men gud, jag är jätteobekväm. Då ska jag filma dig liksom extra här. Den är så jävla liten. Ja, jag vet, den är så jävla, kameran alltså. Eller vad? Du menar kameran? Kameran. Eller menar du att jag är liten? Ja, du är liten. Min vlogg är också liten. Nej, men det blir kul. Ja. Nej, vet. Alltså den här var så mycket jobbigare än förra för mig. För det? Ja, inte för dig, nej. Eller vad sitter du med? Va? Alltså den här blev så mycket jobbigare än vad jag trodde det skulle bli. Åh, jobbigt så här. Nej. Ja, mina triceps. Ja. Helt. Ja, ja. Ja. Kanske inte var det bästa att köra rope climbs i mina nya. Men jag gled ner så det blev nog inte mycket skada. Jaha. Ser man någonting där? Bolta. 3 minuter. Nej,
Det är alltid så. Okej, så jag är så nyvaken man bara kan bli. Jag ska käka ett frukost nu, jobba lite och sen ska jag iväg och simma med Camilla. Det är torsdag nu. Yes, jag ska ha frukost och jag har en väldigt tråkig frukostperiod nu. Jag gör bara någonting som är enkelt att få i mig. Så jag äter havregryn, proteinpulver, blandat med havremjölk och lite salt och kanske en banan eller sylt i. Det är enkelt, det är lätt att få i sig. Så det är det jag kör på just nu. Så jag är inte den största inspån när jag kommer till det. Även, by the way, passa på att visa den här från tyngre. Jag börjar köra på den nu faktiskt. Jag tar aldrig PVO för jag dricker koffein i, men den här kan jag fan rekommendera. Jag tar den när som helst på dagen. Jag tar den faktiskt ofta eftermiddagen, efter på kvällen, efter träningen. För jag vill gärna få i mig betalaninet, men jag mår ganska illa av det innan jag har kommit in i det liksom. Så då funkar det här faktiskt bäst för mig. Så rekommenderar den här. Ja, så det är obligatoriskt att äta i sängen när det är vilodag eller halvt vilodag. Jag brukar ofta göra det i alla fall. Jag tycker om det. Kolla på någon serie eller någonting samtidigt. Eller nyhetsmorgon. Så, då är jag Solna. Jag ska simma med Camilla Salmonsson Hellman. Måste säga hela namnet. Har tagit en väldigt lugn förmiddag faktiskt. Det länge sedan. Så jag käkar bara frukost i sängen. Jobbat lite. Ja, faktiskt bara tagit lugnt. Klockan är typ 12 nu. Så käkar det tidig lunch innan. Annars blir man så hungrig i mitten i passet. Och det vet ju alla att det är jävligt onajs. Så vi får se om jag hittar dit. Jag är som sagt lost in space i min egen stad. Det är inte jag alltid har varit. Ja, passet kommer att ta typ en timme, kanske. Så internet avancerat. Ska bara försöka hålla mig flytande. Woho! Jag hittade hit. Success. Får vi se vad hon är någonstans då. För en gång skulle jag faktiskt tidig. Det hände ju typ, ja, aldrig. Här kommer hon! Ja, det är den nya telefonen. Det är min vloggkamera. Hello! Nej. Se vad du vill, Kai. Ja, men jag hittade ju. Ja, du hittade. Ja! Jävla bra. Men de byggde om hela där borta så man fick ta en. Ja. Bra jobbat, bra jobbat! Men jag är så jävla lost. Ja, men alltså, man är ju runt Sumpan. Kan ingenting äta för tullarna. Nej, men det är verkligen så. Eller? Ja. Ändå så bodde jag i Sumpan. Ja, det är ju sjukt. Men du bodde inte i Solna, det är det som är. Nej. Man kan bara det man kan. Man kan bara det man kan. Det kan man inte. Är vi redo nu då? Är det där din potta? Vad sa du? Är din potta? Men jag är ingen stink. Jaha, ja. Okej, så du minns passet nu alltså, för jag tog inte med mig cheat sheet. Ja, det ska vara med 6x50 meter, eller 6x500. Och sen? Och sen är det en minut vila, så är det 100 meter, så är det 2 minuter vila. Och sen är det 5 200-ringar med 90 sekunder vila, och sen är det 200 meter pulla. Alltså, det är så jävla bra om du frågar mig, jag skulle... Yes. Ekonomiprogrammet. Nej. Siffror. Mm. Thank you.
har vi simmat. Och det gick ju så brutalt jävla dåligt för mig idag. Mycket sämre förra veckan, men med att skylla på någonting så fick jag min mens i natt. Och jag har jätteont och smärtstillande hjälpte inte ens. Men det visar i alla fall att min ryggvärk de senaste dagarna har varit det. Så, men det gör ingenting. Det var kul med Camilla. Vi bastade lite efteråt. Fan mycket människor det var. Det är väl för att det är höstlov. Barn, man typ klev över barn. Bara låg på golvet överallt. Nej men så vi planerar väl kanske att simma igen nästa vecka. Så vi får se. Men ja, som sagt, skitpass för mig. Camilla var jätteduktig. Hon gjorde till och med sådär flippade flaps. Det heter ju verkligen inte det. I poolen. Så det kan man ju försöka lära sig. Jag försökte det för typ 2 veckor sedan och det gick ju väldigt dåligt. Jag tror jag svalde. Fick all vatten i näsan och öronen och allting. Jag fick inte ut det vattnet på typ 3 dagar. Men ja, dags. Då går vi vidare till nästa. Probably atletbutiken. Eller hemma och jobba. Eller någon fik. Okej, så då är det 3 dagar till. Framåt. Det är söndag och jag tänkte avsluta vloggen här och bara kanske resumera veckan lite grann. Och ja, men det verkar så tung vecka. Alltså tunga grejer i workoutsen då. Det är som sagt Dubai prep. Och Dubai har mycket ofta väldigt tungt, explosiva saker och ofta liksom tunga, långa chippers. Så i måndags då startar vi redan med, när jag var i Västerås då, så körde vi dumbbells på 28 kilo. Det filmade jag inte, jag fick inte med första delen där. Sen på lördagen körde jag en workout med 25 kilo snatch. Dumbbell då. Och det var ganska kul för jag körde på styrka med Camilla. Och hon, jag bara, alltså den här dumbbellen är för lätt. Alltså det är någonting som är fel. Och så tog hon upp och bara, ja det här är jävligt lätt, det här kan inte vara 25 kilo. Så vi tog fram en våg för att väga den då. Men det var faktiskt 25, så det var lite roligt. Det kändes faktiskt skönt att det kändes så lätt. Men det var ju säkert bara för att jag hade gjort 28 kilo dagen innan. Jag vet inte vad Camilla har för ursäkt. Det var väl bara, hon är för stark helt enkelt. Sen på onsdagen så hade jag en workout med 22,5 kilo dumbbells, thrusters. Så tungt. Och sen i fredag så hade jag kettlebell snatchar. Och clean and jerks. Och det var inte lika tungt, det var på 16 kilo. Men ja, så ganska tung vecka som sagt. Jag tycker första delen gick bättre. Sen nu torsdag, fredag, lördag så har jag haft lite sämre sömn. Men så mycket bättre i natt så jag känner mig bättre idag. Så då har träningen varit liksom lite lidande. Och så. Och sen så kom min mens i torsdags och nu är det mensdag. Ja, mensdag 4 och då brukar det börja vända för mig. Så redan igår på sista passet så kände jag så här, ja men nice, nu är styrkan tillbaka. Och det kan ju ofta vara så här dagen eller dagen innan mens att man ska lyfta och bara, alltså jag klarar ingenting, vad är det som händer? Jag är så jävla svag, man känner sig så oexplosiv så det finns inte. Och sen då när mensen har kommit igång så bara, ja, där. Det var det. Men det är svårt, för alltid är ju inte så. Men ofta kan det ju vara så att man känner sig sjukt svag. Faktiskt. Nej men så, overall en rätt okej vecka. Så ja, men nu är det som sagt söndag. Jag ska gå ut, jag ska träffa kompis. Och sen blir det nog lite jobb. Och det är så söndag jag brukar se ut. Allå. Så lugn förmiddag, stressade inte upp i sängen, försökte ligga kvar så länge jag kunde. Och sen bara ta det chill. Inte träna eller så. Så det är bra, men jag som sagt, jag säger inte att vi ses nästa söndag. Utan vi ses när vi ses. Jag hoppas jag släpper en ny vlogg om jag fortfarande tycker jag är kul. Jag tycker allting är kul i början. Åh, så exciting! Och sen bara, men det är tråkigt. Men jag hoppas inte det. Så, men kommentera eller skriv till mig om det är något speciellt ni vill se, så får du till inspo. Annars så bara fortsätter jag och YOLOar, som man säger. Nej men gud. Nej, jag klipper mig bort. Eller så fortsätter jag och bara försöker hitta på saker att filma. Bra! Men då ses vi när vi ses. Bye!